Hej! Hej! Idag har jag och Annette fått äran att tända det fjärde ljuset. Och jag har tänkt läsa en klassisk dikt som är väldigt gammal faktiskt. Ja, det är inte vilken dikt som helst utan det är en dikt som är skriven av Viktor Rydberg. Det är Tomten. Men den kanske inte du känner igen riktigt, Adam. Det är mer vi lite äldre som känner igen den. Ja, för tydligen så var Annette med 1881 när den skrevs. Ja, det kanske jag inte var, men det kommer att bli en upplevelse för dig. Ja, trevligt. Varsågod, Annette. Tack så mycket. Midvinternattens köld är hård. Stjärnorna gnistra och glimma. Alla sova i enslig gård, djupt under midnattstimma. Månen vandrar sin tysta ban, snön lyser vit på fur och gran. Snön lyser vit på taket, endast tomten är vaken. Och vad passar inte bättre då än att tomten tänder det fjärde ljuset? Tackar! Då passar vi på att från oss alla på mötesplatserna för senior i bostad önska en riktigt god jul. Hej då! Hej då!